fem stycken från Sverige. Jag filmar. Så att du väntar en halvtimme. Coolt. Jag kan slå av 3D-en sen en sväng också så ser man någonting. Yes. Och jävlar vad fort det är. Oh my god, här har de... Här har de lyckats med 3D-effekten. Det här är verkligen utvecklat för 3D. Men det är bra, för jag... det är bra. Du ska... måste få med hela den där. Herregud. Ditt krav. Jag försöker ju få med. Men det är ju när man blir så jävla coolt att se på... Grejen är att du kommer inte synas i 3D på... Jag kan stänga av den så här. Ja. Ser du det för dig? Ja, men nu syns det i kameran. Nu förstörs jag spelkänslan sen. Tack. Han är ganska fokuserad. Ja, eller hur? Stina är uttråkad. Stina är uttråkad. Och han utbildar sig. Du vet vad det här kommer hamna på Facebook sen va? YouTube. Yay! Nej då, det är lugnt. Oj, jag har sjukt lite liv kvar. Ja! Oh. Jag tycker det är kul det här då? Ja, bra. Tja. Nej, fortsätt. Hej Stina. Det finns alla typer av människor här. Gubbar, barn, lite få småbland, mammor. Det finns alla människor här. Nördar. Glöm inte nördarna. Glöm inte nördarna. Det är liksom vi som får den här kulturen att leva vidare. Det är fan tack vare vi nördar som har fått spel att växa fram till att bli det som är idag. Fan ska vara stolta över oss själva. Glöm mig också.